Ja, fan ni vill veta, hajdar jag inte ordentligt. Jag är urdålig. Tillsammans nu. Istället för att slå alla. Kolla, tänk om jag missar att slå henne. Tänk så att det är under den här miljonen. Och Hunters och fem. Ja! Jag visar mina bow skills. 2,1 minut kvar. Och videon är inte så lång. Vad fan gör du? Vänta mig så långt. Bra. Ja, ma. Sen kan du... Nej, du kan använda mitt YouTube-konto. Nej, ja, ma. Jag var dig. Men du, inga barn har en del YouTube-konto. Ja, ma. Med alla mina vänner. Säg jag är. Ja, den här videon är inte jättelång som jag sa, för att det är min första video. Som ni vet finns det bara två hiders och jag loggar ut. Det jag vill göra nu. Jag går in i The Hive. Kolla. Nu kör vi en sak som heter Skyblock. Vad fuck? Gå. Hallå. Vänder. Så. Alltså, som jag sa, jag är väldigt ny på Minecraft. Ska man skiftklicka inom. Ja, men... Jag kommer, okej? Okay? Ja. Så nu time to mine. Okej, nu. Lite skynda nu. Alltså. Det är det här med Skyblock. De laggar för mycket.
kolla. Jag ska ta sönder. Jag lägger bara block där så länge. Ja, förlåt att jag tyst. Jag ursäkta som fan. Ni har hört Maradona. Jag är fotbollsspelare så jag går lag 1. Om ni ser mig spela. Bua, ni gillar inte det. Så jag gillar inte taskiga personer. Så. Och jag gillar inte om ni är taskiga mot alla era vänner också. Om ni är det, jag har inget att göra åt saken, men jag har en sak att kunna göra. Och det är dumt, väldigt dumt. Jag hemsöker er och hälsar på. Hallå, skapa... Hallå! Ja, som jag sa, videon är inte jättelång, men... Om det finns något som jag kan tycka om, då skulle jag göra det. Idag kör jag inte med Mick eller med Cam, men jag ska göra det, så... Oh, så nu ska jag gå till building block. Det är för plats. Prison. Jävla äschelträ. Jag tror 1983. Med pengar. Och jag är typ en superriksa. Det här är ett av mina favoriter. Så nu det enda jag ska göra. Ska fortsätta mina. Jag behöver pengar. Money, money, money. Money, money, money. I said money, money, money. Man behöver pengar. Fall man ska göra en egen status. Och det här spelet är jag VIP. Kolla. Jag har min vanliga diamond-rustning. Jag går aldrig ut på strid för att då kommer alla att ta min diamond-rustning. Och så... Och alla vet, jag sa ju det. Jag är asdålig. Man får fetch. Block. Kolla, det är bra. Jag kan mina och göra vad jag vill. Men det dåliga är att jag kan mina och göra vad jag vill. Så nu direkt jag går och säljer allt. Och jag kommer ha 4000. Ni ser. Om jag kunde vi. Oh, jo, jag kan försöka. Där är du. Allt inventariet.
Strictly Jungle Sapling. Vi får det. Du får det. Ja, 4303. Nu, vem vågar möta mig? Vem vågar möta mig? Jag har sämsta svärdet under världen. Jag tar tillbaka det där hårt, alltså hårt. Jag skäms. Jag tycker bara jag är för snygg. Och så... Kit. Oh my! Oh no! Jag kan inte snulla. Vad fan är maten? Jag vet. Just det, det är samma art. Är det här samma art? Nej, är det här samma art? Ja. More breaking. Kolla, ingen vågar strida mot mig. Alltså, det här, det är bara så bra. Fall ni fattiga på det här spelet, vänsterklicka bara så, så. Så jag gör det. Jag vet inte hur fuck jag gjorde det där. Uttrycket förlåter. Hoppas jag förlåter mig att jag svär hela tiden. Kolla. Jag tror att bara här. Aha. Stor. Jag tar bara till det där. Okej. Så tycker jag kit. Okej, jag tar bo! Eller, jag tar den. Nej. Okej, jag är redan väldigt kid, så jag kan inte välja den. Han får mat igen. Okej. Får jag köpa? Jag har mer pengar än vad ni någonsin kommer få. Walla, fattiga personer, walla, shuno. Köpnes. Wow. Ja, som ni ser är snart dags att avsluta kära videon. Ja, och nu det enda jag säger till er, glöm inte att prenumerera, gilla videon och kommentera vad ni vill jag köra. Och jag kan köpa den. Och glöm verkligen inte prenumerera. För att det här är jobbigt att spela.